Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där har startbilen lämnat fältet. Invändigt 1 Icebreaker CC, utvändigt nummer 2 Oscarello. 2 Oscarello till ledning. Här kommer 6 Silver Fashion. Galopp för nummer 7 Copenchuck SM. Tuff körning här med 2 Oscarello och 6 Silver Fashion där framme. Men det är nummer 2 Oscarello före 6 Silver Fashion som kryper ner i rygg. Sedan som tredje nummer 3 Star och Pinet. Upp till första 500 meterna efter 1.08,6. 2 Oscarello har 3 Star och Pinet på utsidan. Där bakom 6 Silver Fashion, 4 Il Forte. I tredje par 1 Icebreaker Sisu, 10 Neo Turbo. Fjärde par in. Diskvalificerad nummer 7 Copenchuck SM, Viktor Roslev. I fjärde par 9 Mamanitsis Manny och 11 Icarus Love. I rygg där 12 Krono Delle Selve och så avslutar nummer 5 Heimaj. 2 Oscarello, 3 Star och Pin upp till passering 1000 meter efter 1.11. Där bakom 6 Silver Fashion och 4 Il Forte som i ryggen nummer 10 Neo Turbo. Invändigt är nummer 1 Icebreaker Sisu. Hästan är mitt i slutsvängen. Där framme 2 Oscarello och nummer 3 Star och Peanut. Där bakom 6 Silver Fashion och 4 Il Forte. 2 Oscarello, 3 Star och Peanut går i närkamp på utsidan. Där bakom finns 4 Il Forte. 10 Neo Turbo försöker och längst ut kommer nummer 12 Krono Delle Selve. 3 Star och Peanut har kopplat greppet. Här kommer nummer 10 Neo Turbo och utmanar. Och det är nummer 10 Neo Turbo som kopplar greppet. 10 Neo Turbo!